Då har vi hamnat i Stigamo, Vaggeryds kommun, för att hälsa på en Kobelco-ägare som har en Kobelco SK260LC-11. Faktiskt den första maskinen av den typen i Sverige. Och du heter vad då? Kalle Bergman heter jag. Du heter Kalle och jobbar på? Bjusells i Jönköping. Vad är det som försiggår här innan vi kastar oss över maskinen? Ja, Häsa blir ett, ja, det är logistikcenter kan man säga. Häsa blir en byggnad på en 20-25 000 kvadrat framöver. Det är riktigt rejält arbete, eller arbetsområde som ni håller på med. Ja, det är stora ytor här. Jag vet inte hur många hundra hektar det är totalt, men det, vi har väl en 3-4 projekt igång här utav större sort. Och vad gör du med din maskin just för dagen? Ja, vi har kommit in i det skedet så vi håller på med plintgrävning. Så vi gör plintar, det ska gjutas framöver. Ja, företaget Bjursells, vad finns att säga om det? Var har det sitt säte? Var är ni hemma? Ja, det är ett gammalt företag från Jönköping som startades 1937. Och ja, idag är det ju, det har sålts i lite omgångar och vice versa, men idag är det Transab, ett dotterbolag till Transab i Jönköping, helägt. Ja, men du bor inte i Jönköping utan du bor... Jag bor på Visingsö i vanliga fall. Ja, det låter härligt i alla fall, drygt halvåret. Ja, det är det. Vintertid är det lika bistigt som på övriga ställen i Sverige skulle jag kunna tro. Så de slipper ni turisterna? Ja, det är ju en fördel. Det är rätt mycket på sommaren. Så det... Ja, den här maskinen, hur länge har du haft den? Den fick jag i mellandagarna. Den togs i bruk den 7 januari. Och, då. Vad står det på timmätaren idag? 30 om det är augusti. Det står 997 timmar. Det är snart jubileum. Ja, det är det. Ja. Har du kört maskin länge annars? Jag har kört i 12-15 år, lite drygt. Och varit på Bjursells länge? Ja, 10. Ja, någonstans 10 år eller 10-tal. Ja. Vad är det roligaste med att köra maskin, köra grävmaskin? Ja, det roligaste är ju flexibiliteten, olika typer av jobb. Ja. Ena dagen gör du diken, andra dagen gör du plintar och ja, variationen. Och du har kört en hel del olika fabrikat i den här 25-30-tonsklassen. Den här är någonstans däremellan, 27-28 eller? Ja, det är det. Ja, det har blivit en del. Vi har provat lite olika märken så... Ja, men då ska det bli spännande att höra vad du tycker om den här i och med att du har lite referensmaterial så att säga. Vad komfortmässigt, vad säger du om den då? Jag säger att den är suverän, tyst, invändigt, utvändigt med för den delen, rymlig hytt. Ja. Ja. Vi går vidare till styrka, är den stark? Det är den definitivt. Det räcker till det jag håller på med. Och väl det, skulle jag säga. Ja. Stabil maskin. Ja. Ja. Nästan till aldrig ett problem skulle jag säga. Nej, det är bra. Hydraulik, skön känsla i den. Väldigt mjuk och trevlig, ja, skulle jag säga. Han följer, han gör precis som jag vill. Ja, rapp också om det krävs. Han är snabb om så behövs. I dessa tider med dieselpriser som inte är så trevliga så... Måste man ju fråga sådana saker, totalekonomi, bra generellt, både på bränsle och inköp, eftermarknad, vice versa, det tycker jag nog. Han går billigt. Det har varit problemfria 1000 timmar. Ja, det har inte varit någonting med den här. Det är Hino-motor i den, har fått höra, och den är inte särskilt törstig på AdBlue. Nej, det går inte åt mycket. Tanken är på 75 liter och det räcker i alla fall i 2 månader för min del med blandad körning så att säga. Och lägger timmar på maskinen, det har vi förstått att du gör med 1000 timmar efter 6 månader inklusive semester och något. Det blir mycket. Ja. Han går jämnt. Ja. Och eftermarknad, det har kanske inte heller haft så mycket stor möjlighet att kontrollera av ännu. Det har varit problemfritt. Det har varit problemfritt, det måste jag säga. Och sen har vi ju fått hit KH-maskin till Jönköping nu, vilket är en jättestor fördel med service och reservdelar. Ja.
Så letar man efter en maskin 25-30 tonsklassen, då kan du, skulle du kunna rekommendera en sån här? Det kan jag absolut göra. Det skulle jag göra direkt.